Hej Alice! Hej! Välkommen tillbaka till Gothenburg Horse Show. Det är andra året i rad som du är här. Precis. Hur har du och din häst laddat upp inför tävlingarna? Vi var i Paris för 2 veckor sedan och red U25-klasserna där. Så det var en väldigt bra uppladdning. Det kan jag tänka mig. Kan du inte berätta lite om din häst? Han heter Doggy Doggelito. Och han är världens bästa. Han har världens största hjärta och verkligen fightas med mig inne på banan. Så att han är helt underbar. Det låter fantastiskt. Hur tänker du kring Gothenburg Horse Show nu? Vilka klasser kommer ni rida? Jag rider en 40 idag och sen rider jag en 50 torsdag och sen förhoppningsvis Grand Prix på lördag. Hur ser du på framtiden efter Gothenburg Horse Show? Jag rider mitt sista år som Young Rider. Så att jag satsar mot Young Rider EM i slutet av sommaren. Det är nästa stora mål. Då önskar jag dig stort lycka till! Tack snälla!